Vi byter ämne idag. Klockan 2 så kommer domen i hovrätten mot den så kallade kulturprofilen Jean-Claude Arnault. Han dömdes ju i tingsrätten till 2 års fängelse för våldtäkt. Precis, vi har nu med oss brottmålsadvokaten Johanna Björkman på FaceTime. God morgon Johanna. Ja, du, vad tror du? Blir det en friande eller fällande dom idag klockan 2? Mycket tyder på att hovrätten kommer att fastställa tingsrättens dom. Och det innebär att man egentligen kommer göra precis samma bedömning som tingsrätten gjorde. Och varför jag säger så, det är ju bara för att egentligen så är det så att när domstolen överlägger, när man har gått igenom all bevisning i målet och man funderar på om det här är en person som faktiskt ska fällas, och om man eventuellt kommer fram till att personen ska frias, ja, då ska han också försättas på fri fot. Och det har inte kulturprofilen blivit gjort, eller han har inte gjort det helt enkelt. Så mycket tyder på att man kommer fastställa. Det som dock är intressant, det är att både åklagare och målsägande beträde ville ju få någon fälld för mera. För han fälldes ju för en våldtäkt. Och det vet vi inte om det kan bli så. Och då kan det faktiskt bli ett längre fängelsestraff än de 2 år han fick i tingsrätten. Men Johanna, hur menar du att du tolkar det? Tror du att fler kvinnor då kommer att anmäla honom? Nej, han var faktiskt åtalad för flera våldtäkter mot samma kvinna. Men man kunde bara finna att det var styrkt i ett av de här fallen. Men återigen, våldtäktsmål är fråga om trovärdighet. Och det här är också enligt den gamla lagstiftningen. Så man har överklagat från framförallt målsägandebiträdet och åklagaren och ville få någon fälld för flera våldtäkter. Och det vet vi inte om det har blivit så eller inte. Du, alltså en grej som jag tycker var intressant under hovrättsförhandlingarna, det var ju att Katarina Forstensson, alltså hans fru, vittnade som en slags karaktärsvittne i rättegången. Tror du att det har haft någon betydelse? Oj, det vet egentligen bara de som har varit där, men rent principiellt kan man säga nej, det tror jag inte. Däremot så kan jag säga att karaktärsbevisning som sådant, det har vi nästan dagligdags i olika former i våra domstolar. Det kan vara vittnen som får en fråga om vad de faktiskt tycker eller tänker eller har för uppfattning om en viss person och liknande. Men en nära anhörig som utan att avlägga någon ed och kanske inte heller då har varit på platsen vid de här gärningstillfällena eller ens hört någonting om det här, har väldigt ringa betydelse i de här fallen. Stort tack för det, Johanna. Klockan 2 idag alltså så faller domen i Svea hovrätt. Då får vi veta.